Jag har flyttat in till min nya bostad, rum. Och jag mår så bra, men jag har gråtit och det har varit massa. Jag berättar mer sen. Jag måste köpa madrass snabbt, handduk, kudde och sånt. Så vi ska ta bussen och göra det nu. Eller jag ska bara äta det jag tog med mig. Jag bara tinade lite ärtor. Jag käkade ett kokt ägg. Och det här keso och lite sylt på det. Gröna ärtor. Bättre än ingenting. Bara måste få i mig något. Och lite keso och aprikossylt. Okej, nu kör vi. Vi ska till Target. Jag behöver köpa massa livsnödvändiga grejer, bokstavligen. Ska jag gå eller ta bussen? Vi får se. Men det kanske blir en tyst låg. Jag orkar inte säga så mycket. Jag är helt död. Alltså, ni förstår inte. Jag tror att ni fattar. Alltså, så mycket jag har varit med om här. Den här senaste tiden, alltså. Men. Imorgon är jag ledig också. Alltså, så skönt. Jag måste få toa, sen drar vi ut och handlar de livsnödvändiga grejerna. Nu går jag här. Så skönt. Jag ska hoppa på tunnelbanan, för alltså när jag gick, jag skulle typ gått i en motorväg och folk bara stirrade och allt det där. Så jag har gått i tunnelbanan, första gången jag tar tunnelbanan på den här sidan, så vi får se hur det går. Ingen aning om vart jag är, men där skulle jag vilja bo. Vi ser Target där framme. Okej, jag hittade det. Och jag plankade för att mitt jävla kort funkar inte. Jag försökte. Den ville inte blippa, så skitsamma. Någon öppnade, så jag bara sprang igenom. Jag ville betala, men det gick. Handdukar. Och jag hittade sängen. Jag tror att jag köper den här. Gissa vem som kommer sova på golvet i natt? Inte jag! Jag gick just av tunnelbanan. Gud vad folk kollar på. Vad fan går hon igenom? Men, kommer ni ihåg fotbollsplanen? Jag gick av tunnelbanan och jag bara, jag har ingen aning om vart jag ska gå. Och sen kollade jag på Google Maps. Sen bara kände jag igen mig. Fotbollsplanen gick förbi förut när jag bara gick runt i området. Så nu kände jag igen mig. Jag måste bara ställa upp kameran snabbt och se mig själv. Vad jag går igenom. Bara tog några frysta bön och köttburritos också, så jag har någonting att käka. För att jag kunde inte bära mera. Och så har jag i ryggsäcken massa handdukar. Älskar området här, det är så fint. Lyssna på fåglarna. Jag är hemma! Säng, kudde, handdukar. Det är en början, okej? Okay? Det är en början. Vad tycker ni om min fina utsikt? Ett till fönster. Och jag har satt upp svenska flaggorna, för jag älskar er. Och det är, ja, Sverige är det bästa som finns i världen. En man gav bort dem här till mig. Han bor här i Queens, hade en... Gav ut massa tavlor, det här var det enda jag kunde bära. Älskar gudfadern, älskar Scarface. Alltså, vad är oddsen? Jag är så jävla stolt över mig. Jag vill ge mig själv en kram.
Det har gått igenom. Nej, herregud fan. Alltså vi klarar av mer än vi tror. Det kan jag säga. Nu käkar vi de här. Jag fixar sängen och allt sen. Nu är jag hungrig. Och så har jag broccoli, spenat och ärtor. Så jag tänkte typ bara tina upp lite på plattan. Och ha vid sidan av det här. Så det blir lite grönt. Mikron, ugnen. Vad ska vi göra? Alltså helt ärligt. Jag vet att man ska lägga mikron. Det blir soggigt och så. Men jag är så jävla trött. Jag vill mikra de här istället för att lägga ugnen. Hon kastade ut mig. Hon hade massa kackelackor. Jag sa till henne hela tiden, det är kackelackor överallt. Alltså det började komma i mitt rum. Igår kväll kröp en kackelacka på mitt golv i mitt rum. Jag sa, alltså köket är kaos. Det är överflöd kackelackor överallt, i hyllplanen, allt. Och hon gör ingenting åt det. Så hon har mag att slänga ut mig. När hon har ett hem med massa fucking kackelackor och äckligt. Alltså hon gillar inte att städa, hon har det smutsigt. Vi glömmer henne. Jag är så glad bara att jag är i ett fräscht hem. Där kan jag vara mig själv och göra vad jag vill. Och bara... Jag behövde bara lätta mitt hjärta lite. Förresten, vi måste ju berätta hur mycket allt blev. Så det blev typ $59. Den här kostade $6.99. Kudden 3.99. Blow-up-grejen $34.99 och sen handdukarna $10. Sakta men säkert. Tada! Men nu går vi och käkar. Middagen är klar, så jag tog lite dijonsena på fetaost med någon krydda, soltorkade tomater, gris. Alltså ska jag ta en öl? Det känns nästan som att jag har förtjänat en öl. Okej, så. Och lite vatten här. Skål för i helvete. Fy fan vad gott. Gud vad gott alltså. Det där har jag förtjänat. Nu ska vi äta. Jag ska kolla hur den smakar. Vi får ett taste test. Mm. Vi klarar det. Vi fucking klarar det, mina älsklingar. Ledig imorgon, jag kan andas ut. Så börjar vi jobba och nya rutiner och nytt allt, men det känns bra alltså. Skål. Dusch. Just tagit min första dusch. Känns så bra. Skratta inte. Det här är min huvudkudde. Och det kom 4 handdukar. Så det är inte den här som jag har duschat med såklart. De här. Man ska ju tvätta innan och allt skit hit och dit. Det är så här livet är just nu, okej? Okay? Det här är min Sailor Moon t-shirt. Och mitt nattduksbord blir den här kartongen. Men gud så skönt jag har det. Och jag är så glad. Fan vad skönt. Vi lyckades. Men nu så ska jag bara kolla på videos här. Och sen äntligen sova. Gud, det känns helt overkligt. Jag kan slappna av på ett helt annat sätt. Jag mår så mycket bättre alltså. Queens. Älskar det. Gud vad skönt. Men. Ja, kommentera om ni har några frågor. Nu så ska jag sova. Den här sängen knarrar. Alltså det är, jag fjärtar inte. Ni hör såhär. I sängen. Godnatt, puss och kram. Hoppas vi ses i nästa video.
Alltså det här, det är inte jag.